Att flyga Pyro-shower jämfört med andra flygningar. Stora problem topploss. Det är mitt fartyg. Jag är sugen på det jävla. Kanske existerar där inne i komponenten, Johan. Kanske har ett tredje ögat i pannan också. Det kan mycket väl hända. Det var jag som var värd. Jag tror det är Vigg, men det kanske är Viggen imorgon. Det där med då. Johan kommer ju avsluta här ikväll med